10-15 båtar draggade, en motorbåt draggade rakt in i en segelbåt. Kaos! Vi har sett 3 tromber formas, det är lite läskigt faktiskt. Och att vi hade lagt oss i den här viken precis nu när det hemskaste kom. Nej, jävlar vilket kaos det blev. Det där var inte nice. Känns som vi är på väg till Mordor. Morgon. Vi är fortfarande på Lipari där vi lämnade er sist och ett riktigt oväder ska vara på väg in. Prognosen ser jätteknasig ut så att vi vet inte riktigt hur det kommer att bli, men ni kanske hör, det blixtrar och dundrar ordentligt i alla fall, så vi får se vad som kommer hit och hur det blir här. Än så länge var läget helt lugnt. Det blixtrade och dundrade rejält i horisonten, men just nu fanns det inget mer för Leo och mig att göra än att avvakta och titta på det trots allt spektakulära ljusshowen i skyn. Och där borta i horisonten ser vi plötsligt något spektakulärt. Tromber. De ser nästan overkliga ut, som virvlande pelare hela vägen från molnen ner till havsytan. Den är ju garanterat på väg hit, att den är mycket större nu. En tromb är i grunden en vattenvirvel som bildas när en kraftig åskcell skapar en roterande luftström. Om den strömmen sträcker sig ner mot vattenytan och suger upp vattenånga får vi se det vi ser här. En liten tornado över vatten. Löses inte de upp när de kommer nära land eller? De flesta tromber ute till havs är relativt kortlivade och inte lika destruktiva som tornados på land. Men för en seglare är det ändå något att ha stor respekt för. En tromb kan skapa hårda vindar, plötsliga byar och dra med sig stora mängder vatten. Att se dessa enorma vattenpelare, som tur på tryggt avstånd, är en påminnelse om vilken otrolig kraft som finns i atmosfären och hur små vi egentligen är i jämförelse med naturens eget maskineri. Man ser hela vattnet runt omkring, ser du det? Som håller på att lösas upp. Ja, den kom nu. Okej, jag trodde att den kom ju runt hörnet där nerifrån. Har ni sett tromberna? Ja. Förbi Stromboli. Jaså? Jag skulle varit på Stromboli då. Vi har sett 3 tromber formas. Det är lite läskigt faktiskt. Men de har alla lösts upp. Den sista kom nära. Men ja, som det ser ut på kartan nu så kommer vi absolut bli drabbade av det. Men
Men förhoppningsvis inte allt för illa. Det rör sig väldigt mycket runt omkring här nu. Men än så länge är det ju verkligen lugnet före stormen här. Vad sa du? Ingen av dem här var närmare än 5 kilometer. Från oss? Men Salina fick sig en... Ja, de kommer ju helt överkörda snart. Oj. Så när man lägger så här fast på Salina och de fått smaka. Och tromgodis, om det ligger någon där får en trafik. Det gör det? Tromgodis. Sakta börjar vinden öka och regnet kryper sig närmare. Det är dags för oss att börja förbereda på allvar. Och så kommer regnet. Det fullkomligt öser ner och lyckligt ovetande om vad som komma skall tror vi att det här är ovädret som kommer att passera oss. Kom det lite i alla fall. Blött. Så nära där varje är ju väldigt svårt. Nej, jag tror inte det kommer slå i oss. Det var jävligt nära.
Vi var tvungna att byta ankringsvik efter den där lilla stormen. Så alltså det blev så rulligt. Det rullade från sida till sida. Glasen stod och slog. Nej fy, det gick inte att vara där nere. Så vi skrev till Adagio och Gemini. Ska vi prova att lägga oss här? Och alla bara, ja vi provar. Här är det lite trängre. Vi är nära en strand. Och det är lite sådär svajigt i Italien. För de har ganska mycket regler på vart man får ankra. Hur nära man får vara och så. Men det är ofantligt mycket lugnare. Så att det är väldigt, väldigt skönt. Nu kan man liksom ändå röra sig omkring utan att bli illamående. Vi får nog plats allihopa här så att det blir superbra. 12 seconds later. Det var jävla tur att vi inte la oss där. Jo men jag tror Adagio filmade också. Nej jävlar vilket kaos det blev. Det där var inte nice. Det blev värre än i morse. Det skulle ju ha kommit, det där omgången var ju det som var beräknat i morse. Men det kom nu istället. Det gick fort. 10-15 båtar draggade. En motorbåt draggade rakt in i en segelbåt. Alltså så att det smällde så att det lät som åska. Ja det där var lite... Vi visste att det skulle komma så vi var redo och hade stängt allting och gjort i ordning och så. Och att vi hade lagt oss i den här viken precis nu på slutet när det hemskaste kom. Här är det ju smälltrångt liksom. Men ja, väldigt många båtar draggade. Men allting har gått bra förutom den smällen. Jag vet inte om jag lyckades filma det men ja, nu är båten framför oss ganska nära sig. Ja, det blev verkligen ett riktigt kaos. Segelbåten som blev träffad av motorbåten fick sitt ankarspel förstört. Och vi hade ganska dåligt samvete för att vi fick med oss de 2 andra svenska båtarna till den trängre viken. Precis innan stormen kom. Som tur var gick det bra för oss alla 3. Och kvällen kunde sedan spenderas i lugn och ro för lite återhämtning. God morgon! Ny dag med nya möjligheter. Nu ska vi äntligen få kasta loss från Lipari här. Och så tänkte vi göra ett försök att ankra på Vulcano. För att se om vi kan gå upp till vulkanen där. Så där då, framme på Vulcano. Och vilken jäkla backdrop i viken här, precis vid vulkanen. Ja, skithäftigt helt enkelt. Ja, vi får väl dyka lite på ankaret här. Det verkade vara lite sten och sånt, så jag hoppas inte vi har lagt oss dumt. Så det kanske vi får göra först. Och sen så hoppas jag att vi kan ta vår hike upp på vulkanen. Efter några riktigt intensiva dagar med stormar och oväder kändes det väldigt skönt att bara få njuta av omgivningarna igen. Vi älskar att snorkla och fridyka och den här gången lyckades vi också få med oss middag hem. Det där.
Ja, då är tanken att vi ska bestiga den här vulkanen nu då. Vi har gått upp tidigt så att det ska vara helt okej värmemässigt. Och bestiga, det låter som vi ska bestiga Kilimanjaro. Det ska ta ungefär 1 timme, 1,5. Då har vi alltså kommit i land på ön Vulcano. Ön som gett sitt namn åt alla världens vulkaner och var i antikens mytologi smedjan för den romerska guden Vulkanos. På ön dominerar vulkanen, en slumrande men fortfarande aktiv vulkan. Från kratern strömmar gulgröna svavelångor och marken andas som en påminnelse om jordens inre krafter. Och vår plan för dagen är att ta oss hela vägen till toppen. Det senaste stora utbrottet ägde rum på sent 1800-tal och var så dramatiskt att det myntade begreppet vulkanisk explosion. Alltså korta, kraftfulla utbrott som kastar aska och lava högt upp i luften. Promenaden leder en rakt upp till kratern, där man sen går på kraterns rygg, högt ovanför marken. Det är svart grus, rök och oerhört varmt. Det är ganska svettig. Och hostig av röken. Och uppför i sand. Men det är rätt häftig. Och utsikt både mot havet och över kratern. Ja, riktigt häftig hike. Jag tog av mig min tröja. Sista biten här. Känns som att vi är på väg till Mordor. Så, nu blev det lite snabba ryck här. Vi såg att när vi kom tillbaka från vår lilla hike att det är bra vind nu. Så att vi funderar faktiskt på att lätta ankaret här. Även om det är liksom under eftermiddagen och få en fin antingen slör eller någon form av plattläns mot Sicilien. Och därifrån kan vi sen förhoppningsvis då segla direkt till Sardinien som är väl
dit vi är på väg. Men det är lite svårt här med vindarna ibland, så att vi funderar på att ta den här vinden som erbjuds nu under eftermiddagen och ta första hoppet här, 45 eller 50 distans eller något sånt där mot Sicilien då. Nu har vi ändå fått bestiga vulkanen så vi känner oss nöjda här. Och visst tog vi chansen att få segla när den erbjöds. Trots lite ömma muskler efter vulkanen kändes det ändå värt att få komma vidare. Det känns också härligt att få avrunda det här avsnittet med riktigt härliga seglingsbilder efter en ganska kaotisk start. Det är lite gummigt, så jag tänker att jag bara gör varsin sallad.